och välkomna till Paul Augustos julspecial 2018. Och välkommen säga till dig, Paul. Tack, Augusto. Ja. Tack. Idag tänkte vi prata om alla förberedelser vi har inför julen. Ja, vad härligt. Ja, och idag ska vi göra lite olika saker. Vi har dekorationer, vi har lucköppning och vi har ett sista minuten tips. Roligt. Ja. Du har ju redan visat dina såpbubblor. Ja, till exempel. Och sen har du en sån här klassisk raka getfittan. Ja, också. Precis. Raka getfittan. Ja. Den har... Nej, vi tar om. Nej, men det är bra. Ja, vi gör från början kanske. Här. Paul. Hej och välkomna till Paul Augustos julspecial. Och så hjärtligt välkommen säger jag till dig, Paul. Tack, Augusto, tack. Vilka fina bubblor du har blåst. Ja, visst är de härliga. Ja. Det är en sån här julkänsla som bara... Ja, det är underbart. Ja, man blir glad. Det är så ljuvligt. Ja, och dessutom har vi lite labyrint i toppen här, om man kan leka. Härligt. Ja, jättefint. Håller ungarna sysselsatta i timmar. Ja. Eller dig, eller mig. Härligt. Hur som helst, så här är det. Idag tänkte vi ska titta in lite på... några juldekorationer som man kan göra enkelt hemma. Nästan till ingen kostnad. Vi har lite lucköppning. Och sen har vi några sista minuten tips här precis i de skälvande timmarna före jul. Så Paul, idag, vad säger du? Har du några dekorationstips så här för julen? Absolut, absolut. Det här är ju för barnen till alkoholistföräldrar, så har vi den här dekorationen här. Just det. Man bäddar upp för att skapa den här lite spänningen då inför julen. Då, att man känner igen det. Lite barndomsjulen jag kommer ihåg den. Ja, så kan man kanske göra lite så här också då, så att det blir mer så här, alkoholistgrejen då. Kanske lägga någonting på golvet då, men så att barnen känner att nu kommer någonting att hända. Ja. Pappa är ett yngrak och ska råna en bank. Och då... ja, precis. Mamma vill också vara med. Då lägger vi lite Marabou-choklad där på. Ja, precis. Och då känns det som att det blir liksom lite av en julgodis liksom. Absolut. Det absolut. Känner vi alla ihop igen. Absolut. Missbrukarbarnen får sin stämning innan socialen kommer och hämtar dem. Och så vidare. Och det handlar om några timmar, men ändå de får ändå vara med på något sätt. Det är liksom de tre sakerna som jag tycker sammanfattar julen väldigt väl. Det är socker, det är sprit och det är fläsk. Ja. Nu glömde du homosex. Ja, jag tänkte att fläsket hängde ihop med det. Ja, såklart. Ja. Vad härligt. Ja. Och vad härligt du har det. Smör. Grädde. Socker. Sirap. Och i det här fallet är det lite... farinsocker. Farinsocker ser ut så där som lite skitig snö eller någonting. Jo, men hörru Paul, vi har ju bestämt oss, du och jag, för att presentera årets råvara. Åh, vad roligt! Ja, och vad kom vi fram till? Det var ju den gula löken. Den gula löken, det är den som är årets råvara. Den är så mångsidig, eller hur? Absolut, man kan göra vad som helst med den. Man kan göra en havsörnsforell. Borsta tänderna. Absolut. Det blir väldigt rent. Absolut. Antiseptiskt är det ju. Man kan trycka en tysk bögtidning med den. Kan man göra, man kan trycka ut så stämplar, ja. Precis, ja, visst. Ja. Så att det har vi utsett till årets grönsak. Inte bara det, utan årets råvara faktiskt. Gula löken. Den tar vi med oss in i 2019 tycker jag. Absolut, absolut. Vad ska vi göra med den? Ja, i framtiden så kommer vi göra mycket spännande saker med löken. Vi ska få se 15 olika recept med lök som Paul kommer att presentera senare. Härligt. Under 2019. Ja. Härligt. Och jag har också ett recept med lök. Ja, men det är ganska spännande. Lök är ju billig råvara. Man köper 20 kilo lök. Gräver en stor grop, lägger upp kolbädd där. Slänger i alla löken där i och lägger ett lock över av jord. Fantastiskt. Det blir sån här jordstampad lökgryta som de gör i Kenya. Fantastiskt. Och, ja, precis. Och det behövs så lite för att få den här smaka gott. Underbart. Och det är amazing. It's amazing. Jag har ju ett favoritrecept då gäller gul lök. Ja. Det är att man gräver en stor grop. Så lägger man löken där och sen bajsar man på den.
Fast gropen var ju liksom... Det var ju min idé med gropen. Ja, du gör också en grop alltså. Hur många gropar. Du måste ju ha en annan grej. Grepper heter det faktiskt. Ja, grepper. Ja. Grepper. En tysk grop helt enkelt. Ja. Köttbullar utan lök. Vad säger vi? Janssons frestelse utan lök. Nej, det går inte. Vi får helt enkelt böja oss för att det är löken som är kung. Löken är kökets kung 2019. Så där har ni den, löken. Lek. Lek. Precis. Du, Paul. Ja. Jag har ett bra tips för alla hemmafruar och alla hemmamän för den delen också. Vi ska inte vara sådana. Nej, vad roligt. Berätta. Eller hur? Ja, man kan ju göra små vackra dekorationer utav sån här helt vanlig stanniolpapper som det hette förr. Men nu säger man kanske aluminiumfolie. Man kan göra en rolig hatt av det. Och det kan man... Det behövs inte så mycket. Om man sätter den på huvudet och säger att man har gjort en foliehatt. Exakt, då bara det blir ju kul i sig. Vad alltså, kul, vad kul. Fast det är ju för enkelt. Det är strålingen når inte. Nu ska vi se hur jag gör en svan utav foliepapper. Ja, häng med nu här. Så viker man den sidan där. Vänder och viker upp där. Och så flyger man upp den så här bara. Och så har man gjort en flygande foliesvan. Det är fantastiskt. Va? Och det här roar barn och vuxna lika väl, tycker jag, under helgerna. Ja, det där är kanske finaste jag har sett hela mitt liv. Tack så mycket, och det är så roligt eftersom det är återanvändningsbart också. Det här var ju den som låg på julskinkan. Och då kan man tycka, luktar det inte julskinkan håret nu? Jo, det gör det ju, men tänk vad mycket man sparar på alla härliga dofter. Du får dofterna räcka hela julen. Ja, så det är så. Och så kan man dessutom bli lite sugen för att... Nej, jag fann inte till det här. Mm, åh, jävla gott. Mm. Hade du mycket senap på den skinkan? Absolut. Jättegod var den. Mm. En pastanacka som är lite ful. Oh, ja, just det. Brukar jag alltid ge bort. Återvinn grönsakerna, säger vi. Nej, utan det är med att det är kul att ge bort en sån. Ja, ja. Det är en surprise, verkligen. Oh. Jag brukar säga att luftmadrass är det otippade i julklappen. Oh, vem har förväntat sig en luftmadrass? Vad roligt, vad roligt. Och kommer du ihåg själv hur roligt det var när man badade som barn och den här luftmadrassen är pös lite långsamt. Oh. Luftmadrass är ju billigt och det kan vara hur kul med som helst. Det finns på olika inköpsställen, allt från Åhléns, Rusta och Jula. Och andra ställen där man gillar att åka och handla. Ja, det är mitt tips. Luftmadrassen helt enkelt. Mm. En jätterolig julklapp, det är 19 stycken kattungar. Vilken surprise! Ja, eller hur? Ja, särskilt när man säger grattis, här har du 20 kattungar. Jävlar vad de letar på julafton sen. Ja. Ja, det är jävligt jobbigt faktiskt. Ja. Ja, men kul! Ja. Barn har roligt i evigheter. Exakt, barn har ju en osviklig förmåga att ställa till problem på något sätt. De har ju det, ja. Det är underbart. Man får se hur många som överlever fram till nyår. Ja, det är underbart alltså. Alltså barnen då, pengar. Ja, det är underbart. Ja. Men hörni, vi har en lucköppning också. Ja, vad roligt! Och den sista luckan i våran kalender är nummer... 18. Som är... En dammsugare. Nej, det är det ju inte. Det är... Pernilla Wahlgren! Piccadilly Circus från 1985. Varsågoda. Man nu har ätit sig väldigt mätt på all fläsk och kött och sånt där tung mat. Ja. Vad säger du, hur ska man få i sig det här sista ris alla maltan då? Det gäller att gå mellan med lek. Oh. Ja, de är lite antiseptiska. Har du också liksom matsmältningsfunktion, tänker du?
Ja, det är med att de är så äckliga som man liksom kräks upp allting och sen kommer man in i nästa fas. Ja, ja, ja. Lite ja. Som kungarna på 1600-talet, ja. Där fjäder i halsen-effekten. Ja. Ja, för de har försökt trycka ner den här. Ja, ja, lite så som fångarna på fortet. Jag kände redan. Aj, jag fick en sån kramp i käken där. Jag förstår. På fortet var jag alltid, ja. Körde jag alltid det på något sätt. Titta, vad det, nu händer något väldigt spännande här. Jag vill att tittarna ska titta på det här. Titta vad enkelt det blev att dekorera det här ljuset. Det är så helt fantastiskt. Fruktansvärt snyggt. Det är helt fantastiskt. Saken är den att man kan kritisera konstgjorda ja. Material, men man kan aldrig argumentera med naturens eget. Och lägger man ett par lökar runt ljuset så kan ingen säga att man inte har gjort ett snyggt jobb. Och löken har den perfekta fulländade det här, formen. Det här är ju fantastiskt. Ja. Jag har aldrig sett någon liknande. Ja. Men det måste liksom ses från rätt håll. Jag ber tittarna att titta här nu att det är två härliga lökar med en fin stake här i mitten. Så. Och som ljuset är bara spruta fram så här ljus stearin. Mm. Där har vi kanske julens vackraste dekoration. Får man se, men, ja. Men det lutar åt det hållet. Skulle man kunna flytta den till Louvren? Nej, jag vet inte vad du tänker. Nej. Nej, men alltså jag säger bara så här att det enkla är oftast det vackraste. Mm. Ni vet. Och ljusen hör ju högtiderna till. Och löken, det är liksom årets... Ja, vi säger utnämnden den till årets... Lökpunkt. Årets råvara 2019. Ja, på något sätt. Ja, jag är så glad att ni allihopa har varit med oss den här kvällen och firat in det här nya året som snart kommer och julen som ligger framför oss fortfarande. Och ja. Jag är glad att du har varit här, Paul. Tack, Gusso. Det är jätteroligt att ha varit med dig hela tiden här med allting. Ja, vi har varit med varandra. Ja, ja det har vi varit. Ja. Och nya året kommer in och så här. Ja, precis. Ja. Så vi vill tillsammans med er tända in julens ljus. Sådär. Och påminna lite grann om dekorationer vi har pratat om här. Ja, absolut. Absolut. Vad var det, håller du där för någonting? Det här är två lökar. Det är två lökar, ja. Precis. Ja. Mm. Ja. Årets råvara 2019, sa vi. Har du sett hägen där borta? Den har jag inte sett förut. Nej, den har jag missat. Nej. Ja, det var ju tråkigt. Ja, jaha. Ja. Ja, den är grätthäger i vardagen. Ja, det kan ju bli årets råvara 2020 kanske. Absolut, ja, ja. Men kolla på scenen. Jaha, får se. Nej, jag missade det helt och hållet faktiskt. Okay. Ja, okej. Varsågod, fortsätt. Ja, men jag hoppas att ni kommer att få lika härlig och mjuk och underbar liten julhelg och nyårshelg som vi kommer att ha. Absolut, absolut. Hej vänner, ni som har orkat hänga med oss så här långt i Paul Augustus julspecial 2018. Vi vill önska er ett alldeles särdeles härlig jul och ett gott nytt år. Och du också, Paul. Ja, tack. Tack Augustus, tack. Tack. Och hörni, ta hand om er själva där ute. Tänk på löken som årets råvara 2019. Mm. Så ses vi igen någonstans nästa år. Där vi ses, där finns vi.